Hei, velkommen tilbake. Det Nick Ågrem igjen. Fullstendige undergradssekvensjoner jeg skal gå igjennom i denne serien av, eller playlist. Jo, som sagt, jeg kommer inte ha genomgång. Men bara kanske lite tips är att när vi ska lösa fullständiga ekvationer, det finns tre sätt ni kan göra. Antingen ni kan faktorisera den. I Sverige så gör vi inte så viktigt med faktorisering, så vi behöver inte, ni behöver inte tänka på den här. Den här behöver ni inte tänka. Och den andra är kvadratkomplettering. Den har vi gått igenom lite, så åtminstone ni kan använda den. Och den tredje är ju PQ-formel. Och PQ-formel måste vara på det här sättet. X upphöjt till 2 är därmed PX, är därmed Q är lika med 0. Så att X är lika med P genom 2, alltså negativ P, förlåt, positiv negativ, roten ur P genom 2, upphöjt till 2, minus Q. Det är den som vi behöver. Och sen, det svåraste kanske är att leta efter P och Q. Men för att räkna är det inte så svårt. Okej? Okay? Ska vi prova några exempel nu då, eller några uppgifter i boken. Ska vi börja med A där. Så har vi X upphöjt till 2 plus 8X subtraherar med 9. Okej? Okay? Tecken här är jätteviktigt. Så har vi P är lika med 8. Så har vi där. Positiv 8 är det. Så P är hela tiden bredvid X. Som ni ser där. Som jag har klistrat. Och sen Q. Eller det konstanten. Men se till att ni får hela. Även tecken. Så det måste vara negativ 9. Och när ni är redo med den. Så se till att ni följer. Formen. Så har vi negativ först. Så där. Första är ju negativ, den där, finns negativ där. Sen 8 genom 2 plus minus roten ur. P igen, det är 8 genom 2. Den här gången vi har parentes upp till 2. Subtraherar med negativ 9. Okej? Okay? Så Q är negativ 9 och sen vi har ju subtraktion här mellan dem. Okej, okay, så har vi negativ 4 plus minus roten ur. Den här ju är 4 också. Den inom parentes är 4. 8 genom 2 är 4. Och upphöjt till 2 det är 16 plus 9. Så har vi negativ 4 plus minus. 16 plus 9 är ju 25. Så roten ur 25 är ju 5. Så x sub 1 är lika med. Det här är ju x. Negativ 4 minus 5. Och x sub 2 är lika med negativ 4 plus 5. Det är ju minus 9. Och det här är 1. Okej. Okay. B. Så. X upphöjt till 2. Minus 10. X plus 16. Så vårt P är negativ 10. Alltså tillsammans med tecken. Och sen Q är ju 16. Och då har vi x är lika med negativ. Det finns negativ före. Där är vårt q nu. Jag ska bara sudda bort så att ni ser den. Så då har vi negativ före. Så negativ skriver jag också där. Och sen vi har negativ 10 genom 2. Plus minus roten ur. Negativ 10 genom 2 i kvadrat. Minus 16. Så har vi negativ, negativ blir positiv, så har vi plus 5 plus minus roten ur. Och negativ 5 upphöjt till 2 är ju också positiv, blir det 25 minus 16. Och här är ju 5 plus minus roten ur 25 minus 16, det är 9, så har vi 3. Så vår x sub 1 nu är 5 minus 3.
Och då ger oss 2. X av 2, 5 plus 3. Och det ger oss 8.